Vi måste ha egen producerat material här, så att jag måste jobba. Hej Oskar, hur mår du denna dag inför en seriepremiär? Nej, men jag mår bra. Det är roligt nu, det är egentligen dags att det börjar gälla lite saker, så jag är riktigt laddad och det ska bli otroligt kul. Mm, du har ju pratat om det här i alla medier och forum, men jag måste ändå ställa det. Hur känns det att möta Luleå i första matchen? Speciellt, nästan samma känsla som när jag mötte IK första gången. Så det kommer vara mycket känslig kropp imorgon, tror jag. Än så länge är det hyfsat lugnt. Mm. Men ja, imorgon kommer nog pirra till lite extra i magen när det är hemmapremiär och få se fansen igen och allt det här, och plus då möta Luleå igen. Så det gäller att försöka bara lägga de känslorna åt sidan och bara spela sitt spel, så ska det nog gå bra ändå, tror jag. När du har varit här tidigare med Luleå så har jag sett dina föräldrar sitta uppe på VIP-läktaren med lite blandade utstyrslar. En har köpt IK-tröja och Luleå-halsduk och den andra tvärtom, så att säga. Hur ser det ut imorgon? Nej, det blir bara IK-grejer. Ja. Ja, det blir lite speciellt kan jag tänka mig att skrimma ut där imorgon. Ja, det kommer det vara. Det kommer vara riktigt häftigt. Speciellt efter den här hymnen också. Ja. Det kommer vara magisk. Fick gåshud när det var på Jumbotronen när vi fick se den. Ja. Så får se om man hinner ut och kolla lite när det är den också. Ja, så smykiker lite. Ja, exakt. Man kommer ju höra det framförallt. Så det kommer bli riktigt kul. Så man kommer vara riktigt laddad. Men det gäller att inte vara för laddad heller. Så gäller att ha en bra balans där. Ja, precis. För de som har missat det så kommer vi alltså köra en hymn inför matchen imorgon. Det är Mackan Ballos låt från 2012, tror jag. Som är en liten ny tappning. Ja, den låten har man ju hört på gången. Ja, gud. Det har man hört många som helst. Så äntligen får han lite uppmärksamhet för honom också. Ja. Så det, han är nog lycklig. Ja. Om vi ska blicka lite tillbaka på de här 7 matcherna som varit här under försäsongen. Om man bara ser till resultat så är det ju klart godkänt liksom. Mm. Men du som kapten för det här laget, vad ser du för vad ska man säga, detaljer och sånt som ni har gjort bra? Och vad kan ni förbättra nu inför imorgon? Exakt, vi snackar med prestationerna under försäsongen. Nej, men det har vi gjort bra. Vi vill ha hittat den vinnarmentaliteten då, och vinna matcher fast vi kanske inte har spelat vårt bästa spel. Så det är väl bara påslagna hela tiden. Vi fick smaka på när Ängelholm, när vi inte var med i första 12-15 minuterna egentligen. Mm. Och fick 2-3-0 i arslet eller vad det var. Så det gäller att vara påslagen med en gång. Jag tycker vi kan spela bättre med pucken och inte köra några chanspassningar ibland och veta vad pucken ska liksom. Sen kommer det bli fel ibland, men det gäller att rätta till det fort bara. Samtidigt som det är bra är att alla har kört på så bara den och kör på systemet, och jag tycker ingen ger vika om man säger så, utan alla bara kör på, så det ser riktigt bra ut. Vi går ju in i den här säsongen med en skön vinst mot Nybro. Vi spelar om i division under, men den här lilla hatkärleken till Nybro finns ju fortfarande. Hur var det att vinna sista kampen? Det är alltid kul att vinna med Nybro. Det är det man är uppväxt med, det är de man ska vinna mot. Så det var härligt, men sen var ju inte spelet klockrent i matchen. Men det var väl mer att några kanske var lite mer tillbaka just den matchen. Att de inte ville gå in i för mycket närkampen, kanske bli skadade och hela den här biten. Men skönt ändå att gå ut från den matchen med en vinst. Jag tyckte vi tog över i tredje och kopplade greppet och kunde stänga ner dem rätt bra. Så det är väl så vi spelar egentligen som vi gjorde i tredje perioden. Mm. Och det gäller att ta fram det i första och andra också. Mm. Jag kollade precis biljettprognosen här innan jag gick ner för att göra den här intervjun. Och vi har väl typ 2 sittplatser kvar att sälja och sen lite på bortastå. Mm. Vi går mot slutsålt med andra ord. Känslan inför en fullsatt seriepremiär. Ja, vad ska man säga, det är ju magiskt. Men man hade inte förväntat sig något annat. Det brukar ju vara fullsatt alltid här nu, så det är riktigt roligt att det är sånt tryck i hallen just nu, att alla vill gå och kolla hockey. Ja. Så nej, det kommer bli riktigt kul. Jag ser det på dig. Ja, nej, man är lite sprallig nästan, så man får bara tagga ner lite. Det gäller bara ut och köra där imorgon. Ja, det är bra. Jag önskar all lycka och ha kul imorgon. Ja, tack så mycket. Tack. Gött. Bra.